Jag känner Høgni, du var en av dem som man kan säga blev offrad på grund av ursliten som är väldigt senast inne. Bara att det kanske det som skulle till för att få gång till männen att det. Ja, det kan man gott säga. Vi är inte vara nu senast nu så till gör man för en tur av bunchen och man så kommer in och visste att typ stämt inte man vill. Det är aldrig bara dåligt. Jag ser ut till att jag så har det männen var näck med händer det där väl flera veckor. Fallt det här upp till det stund. Ja, alltså jag hade förra alltid att ta det var Roman då alltså. Men vi får gott normalt men 17 år alltid jag vill sitta det mesta och ta aldrig välja men begynna så att det så nu skulle vi vinna oss. Det tror jag på att det gör vi. Och tror alla bara skora 2 mål efter att nu har vi sån torsdag att det var style. Ja, det är fantastiskt. Det är det man ska göra som alla bara och det har spelat gott några söjner men de får man alltid vara norrlig förlösningar. Och nu är det att vi i kappen om att ja, så det är ångande sätter jag och det vi där bara finns mål och Hitler är som extremt har ju fan ordentligt frågan här så. Vi bara fortsätta.